God morgon från Paretodesken. Det är Anders Roslund här. Och jag tänkte prata lite verkstad och specifikt Alfa Laval. Jag har pratat med dem inför rapport och jag har fått en ganska positiv bild av Q2-rapporten. Och det är speciellt då energisegmentet och energibesparingar och energieffektivitet som fortsätter att vara i fokus. Och det är inget som gäller bara Alfa Laval, utan det gäller rakt över hela verkstadssektorn. Att det är energieffektivitet, energibesparingar och elektrifiering och sen lite industriautomation som fortsätter att driva tillväxten trots att vi ser en global avmattning. Så det innebär, om vi går tillbaka till Alfa Laval, att jag ställer upp mina prognoser med 3-4% och flyttar upp riktkursen från 390 till 410. Men jag har kvar en behållrekommendation för att den är ganska högt värderad och den ligger lite över sitt femårssnitt i värdering på EV/EBIT. Och det spelar ingen roll om jag tar P-tal. Det är ett relativt hög värdering och det oroar mig lite grann. Men det ser bra ut på efterfrågan vad gäller just energieffektivitet och den typen av produkter. Så att gillar man det så kan man nog fortsätta att hålla kvar Alfa Laval. Annars tycker jag på marginalen ABB är mitt favoritcase i sektorn. Men även där är det ju all time high och en exempellöst stark utveckling sedan årets början. Så att jag börjar bli lite åt behåll läge i rakt över i verkstad utom de lågt värderade. Eftersläntrarna, det är ju Volvo, SKF och lite grann Sandvik som inte hänger med de här supercykelbolagen. Atlas, Alfa, ABB som har den här lite mer exponeringen mot de här sektorerna jag har pratat om. Så budskapet är högt värderat i verkstad men fortsätter och vara bra drag i energisegmenten. Tack för oss idag. Hej då!